Sí, con Play tenían. Vilken Warner Bros. Figure. Nu kommer det här till att starta en generator igen. Jag gillar inte det. Try the gate. She did it. Yeah. Come on through. Marvin the Martian. Du vet inte ens vilken det är. Nej, Martian Manhunter är... Bill used them as a form of defense. Maybe they're doing the same. Yeah, you could see that. Nej, men det är en DC Comics hjälte som är den enda överlevande personen från Mars. Som det är asflummigt. Han typ strålas ner till jorden utav en forskare som typ dör samtidigt som han gör det. No guards. No nothing. Yeah, I'd expect to see someone by now. Men basically så är han typ lika stark som Superman. Han kan shape change, så han kan se ut som vem som helst och typ ändra storlek och sånt. Han har också någon slags så här ögonlaser. Vad är det mer? Jo, han kan face, alltså så här, röra sig genom solida objekt och göra sig osynlig. Så han är bara väldigt, väldigt over the top. Have you ever been to one of these? What, university? Yeah. Godnatt. No, not as a student, at least. Why not? I had Sarah when I was pretty young. Han knullar runt alltså. What happened? Too much. Too much. Hey, what about over there? Yeah, that looks like a way in. Det är ju kedjor på. Men okej. Okay. Alltså, är det på riktigt problemet att den har rostat när det är kedjor på? Något säger mig att det inte är problemet. Så här, problemlösare nummer ett. Nej, den måste ha rostat igen. Du, det är en kedja på. Ja, jo, men nej, det är rosten alltså. Det har stått för länge. Men vart ska jag då? Let's go back. De här kan jag inte riktigt hoppa över. De barrikaderna såg lite svåra ut. Jag har väldigt dålig slutledningsförmåga. Men kompis, jag lovar dig att rosten är inte det största problemet. Sen förstår jag inte riktigt varför de inte bara kan häva sig upp. Och sen ser det ju väldigt lätt ut att klättra på den här. Alltså, vad fan ska jag då? För hitåt känns ju väldigt långt bort, liksom. Nej, men det måste ju vara någonting här borta. Herregud. Hopp.
Jag hoppar av hästen. Jag har inget så här rimligt för att klippa av skiten. Nej, men det måste ju vara att jag ska inlägga det bort här till vänster. Vi provar det. Jaha, men den där kan jag inte komma... Men herregud. Jag kan inte komma över den utan hästen. Så hur långt kan jag backtracka innan det känns som att jag är helt fel ute? Tycker jag hörde röster, men det kan det inte ha varit. Nej, den kan jag inte öppna. Insurmountable waist height fence trope. Ja. Men to be fair så var det ju... Det var ju taggtråd på, annars hade jag kunnat göra det. Men jag tänker så att taggtråd är ju ganska enkelt att ta sig förbi när man har gått om tid. Det är så här, sätt en fot bredvid taggtråden och försök att inte fastna. Det låter som att jag har jättemycket erfarenhet att ta mig förbi taggtråd, vilket jag inte har, men... Så här, det är inte... Det kan inte vara hur svårt som helst. Men... Hur fan ska jag ta mig in? Det där ser ut som att jag skulle kunna... Klättra och ha mig kanske? Det är så mycket av den här playthroughen som är... Jag hittar inte vart jag ska eller jag fattar inte. Och det känns lite så här... Det känns lite dumt att säga att om det här är ett problem med spelet, men... Det har hänt så pass många gånger så det är lite irriterande. Och jag tänker mig att det kan inte bara vara att jag är korkad, eller? Kan det vara det? Det skulle i och för sig mycket väl kunna vara. Just nu känner jag mig jävligt korkad. Dit kunde jag inte ta mig upp. Det känns ju onekligen som hon har varit inne på och som han inte riktigt har velat ta i. Det känns ju väldigt olycksbådande att de inte har sprungit på en enda människa än. Om det är nu här de håller till liksom. Det känns som att man hade nog gjort det vid det här laget. Men nu har jag ju snart kutat runt exakt alltihopa. Säg inte att jag inte kan ta mig över här heller. Alltså. Och jag tar mig tillbaka hela vägen. Och hon sitter fast med hästen. Åh, gud. Nej. Ja, visst är det lite otydlig level design. Alltså, och så grejen är att många gånger så säger de så här, mitt uppe när man är i någonting. Så bara så här, vi får nog gå runt, sa de ju så här, we have to get around. Men jag hann inte riktigt uppfatta vad det var de tittade på, eller framförallt hur jag skulle ta mig runt. Och förut så var det så här, när jag typ simmade i vatten, så var han så här, I found something. Och jag fattade aldrig vad det var, förrän jag fick en hint om det. Och... Då var det någonting som var under vattnet. Och jag bara, ja, men det hade jag liksom aldrig räknat ut. Ja, precis. Det vore skönt med en wrong way-skylt.
Jag tänker mig annars den the ever so annoying vad heter hon? Från Zelda som förföljer Link hela tiden och säger hey listen. Så jävla störig. Men det hade hjälpt nu. Alltså för jag tyckte det var där de menade att vi kunde gå in. Men i så fall måste vi komma upp på taket där. Jag vill verkligen försöka slå av kedjan, men det skulle ju såklart inte gå. Och jag får liksom inga hints heller. För att det har jag fått på några ställen. Tänker mig om jag kunde klättra över här. Men det verkar jag inte kunna göra. Navi. Ja men alltså. Det är inte det att man hatar Navi. Man hatar hennes röst. Oh. Herregud, var det en dörr här som jag bara helt har missat? Okej, okay. Så jag la 10 minuter på att springa runt i cirklar. För en dörr som inte går att öppna. Ja men vad fan. Jag kommer att skjuta någon snart. Det såg ut som en stege först. Och jag tänkte äntligen har det löst sig med en stege. Men icke. Nu börjar jag bli lite frustrerad och otålig och smått irriterad. Men herregud. Alltså jag pratade om det förut att jag tycker egentligen ganska soft med alltså så här, spel som inte är nödvändigtvis för tydliga eller för linjära så att man så här, alltid vet exakt vad man ska göra. Men det har varit några instanser i det här spelet när jag bara känt så här, jag har verkligen ingen aning om vad jag håller på med eller vart det ska. GameFAQs is your friend. Ja, men det känns lite svårt att kolla upp GameFAQs medan jag streamar. Om någon har lust att kolla upp det så visst, gärna för mig. Jag tar emot alla tips på vad jag kan göra. För just nu känner jag mig väldigt fast. Och ja, alltså eldkastaren känns väldigt tilltalande när jag bara vill typ slå och elda ner allt. Ja, men allt det här var bara ett test. Så att jag kunde hitta de där den pendenten och lite bitar att uppgradera saker med. Scooch. Jag kommer inte ens ihåg vart du kom ifrån längre. Jag är så förvirrad nu. Jag tycker verkligen att han borde på något sätt kunna klättra över det här. För så svårt ser det inte ut att vara att komma in. Det är lite plankor liksom. Plankor och taggtråd. Men om någon har lust att langa ett hett tips och eller googla vad fan jag ska göra så kör hårt